Ja, tjena kompisar. Wikegård här från Ängelholms jättefina arena. Jag tror den heter Lindab Arena. Och den är faktiskt en av de finare arenorna skulle jag säga. Den är inte så stor, men den är väldigt väl disponerad och fin med loger på båda sidor. Restaurang där uppe. Fräsch! Jag är här och ska titta på en fantastiskt viktig match mellan Rögle och Leksand. Två kan man säga storlag. Som där Rögle började om och bytte ut i stort sett hela laget. Där Leksand har skalat ner verksamheten lite grann och inte alls lika stor budget. Men kraven är då lika stora. Två unga tränare i Leksand, eller unga, de är rutinerade på så sätt att de har spelat hockey massor med år. Men två killar från orten, Christer Olsson och Niklas Eriksson, som jag tror de hade hoppats på att de skulle få lite större tålamod där uppe. Men det snackas rätt mycket om att man inte presterar och så vidare. Det man kan titta i laget för Leksand är att Olim, Hermansson, Bergenström, Olin eller Olän, Olin och Ollas är väl de killar. De gör nästan inga poäng, de gör nästan inga mål. Det är över en månad sedan som det liksom hände saker ordentligt för de här killarna. Leksand har gjort de sista 4-5 matcherna har de gjort knappt 2 mål i snitt, eller strax under 2 mål i snitt framåt, och då vinner man inga matcher. Så frågan är varför de här så kallade stomspelarna i allsvenska Leksand inte levererar mer än de gör. De här ska killarna ska minst 1-1,5 poäng i snitt i allsvenskan. Jared Allin här, han signade upp och sen har de sista 12 matcherna, jag tror inte han gjort ett mål på 12 matcher, men det läste helt fel. Så att det är klart en extrem huvudvärk för Niklas och Christer. Rögle har satt det, alltså det är tredje matchen som jag hjälper till att kommentera här nu, för vi har satt just mot de här mellan de här två lagen, och då måste jag säga att Rögle har imponerat, kanske inte första matchen, det kunde sluta hur som helst, då vinner Rögle 3-0, men uppe i Leksand senast här de möttes, de var Rögle med 5-1 och var väldigt väldigt bra. De är väldigt beroende Rögle av en formation, Simon Olsson, Liljevall och Brittén, det är en briljant formation skulle jag säga. Bartley backen är en favorit hos mig också. Sen de målvakten Fransson också duktig. Men det kan gå hur som helst. Det är lite grann kniven på strupen. Framförallt för Leksand. Som de har inte ett lag egentligen kanske att vara högst upp. Men ändå kraven är väldigt väldigt höga. Får se nu om de här killarna som har betalt för att leverera. Som har en image att leverera. Inte Hägglund eller alltså de unga killarna som Oslin. Eller ja, de utan det är de alltid så. Jag tror att räknar upp 5 stycken av de första 6 forwards som knappt levererar. Så första femorna måste leverera. Första gubbarna måste leverera. Spännande att se också de yngre killarna i Rögle hur de utvecklas. Rögle är ett speedigt lag. Rögle är ett lag med fart. Så att lite skickligare backa tycker jag också där med Glimmervall och någonting. Så att det kan bli en väldigt spännande match. Och sen så är tydligen att man kan skämta om allting i hela världen. Man kan om sexuell läggning, krig, religion. Man kan skämta om det mesta, men man kan tydligen inte skämta om innebandy. Så är det. Vi hörs. Tja!